so deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling in my pride is the one to blame. Yeah, cause I know I don't understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Anders sittdansar, varsågod. Ja, nu har jag gått igång, fröken Molly. Får jag bara säga en sak? Du är som en kameleont. Från fredag till fredag, varje fredag så kommer ett nytt koncept, en ny look. Du tar varje låt, enaste gången är Supremes, nu är det lite Beyoncé. Jag vill säga en sak till dig. Att varje riktigt duktig internationell låtskrivare kanske skriver en 5-6 guldkorn om året. Det delar de ut på stora världsstjärnor. Men ibland så känner de så här, att den där artisten kanske kommer att hända. Så henne vill jag ge en av mina. Du är typisk en sån kommande världsstjärna. Jag lovar om du fortsätter så här. Tack så mycket. Molly, det är löjligt hur mycket talang du har. Det är löjligt hur du suger i, absorberar, bara går ut och levererar vecka efter vecka. Det är så otroligt hög kvalle på det här. Och där börjar den goda nyheten. Du behöver inte skämmas att du gjorde en Beyoncé-låt för du klarar av att sjunga den. Det är inget snack om det. Däremot är det en grej jag måste säga med en gång. Och det är att det är fortfarande för likt Beyoncé. Det är gulda med klänningen, det är den frisyren, det är de movesen, alltihopa. Och jag vill absolut, absolut inte att en sån pärla som du kommer ens i närheten av sikta mot stjärna. Vi vill ha Molly. Molly, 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 inte Beyoncé. Snälla, yes. Få tillbaka Molly nästa fredag, yes. Okej? Ja, jag måste faktiskt hålla med Alexander här. Att du har ju skämt bort oss med dina framträdanden här vecka efter vecka. Men ikväll kändes det lite mer som att du blev Beyoncé än Molly. Och det är Molly vi vill ha. Oh. Så vi saknar henne och hoppas att du är tillbaka nästa vecka. Visa som Alexander säger. Ja, du kopierar till och med dansen. De har fel båda två. Nej, hej då, tack så mycket. Vi drar ner rullgardinen till höger här. Det kändes bra. Det kändes jättebra.